Holmberg. Klack till Fritzson. Inlägget från Fritzson. Nick och... där har vi väl matchens första mål. Jajamensan. Och det är ju Peter Samuelsson som gör målet. I den 32:a matchminuten så har vi matchens första mål. Peter Samuelsson. Mycket fint anfall. Holmberg ut till Emil Johansson är det som står i inlägget. Det blir en skarv och det är Fritzson som skarvar bollen till Peter Samuelsson. Och matchens första mål är ett faktum alltså.